Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av LSPDFR. Och ja, jag är tillbaka nu. För er som undrat vart jag har varit och inte har sett kommentaren på min senaste video, så har jag varit borta, jag har varit på semester och inte kunnat spela in. Och nu när jag kom tillbaka så hände det som inte fick hända. Jag satte mig vid datorn, skulle spela in och hör hårddisken paja. Såklart. Den hårddisken var ungefär 2 år, så det var min andra av tredje hårddisk som gick sönder. Så det var ju lite synd. Så då var det att springa till webbhallen och köpa hårddisk. Och sen har jag hållit på med den hela kvällen igår. Och nu idag så funkar allt typ. Men GTA funkar i alla fall. Stolen Vehicles Padden, den kör jag på. Vi kör här i området, det här området uppe i bergen. Så vi får se hur det går. Men när jag kom tillbaka här, där var den ja. Oj, de flyr till den. När jag kom tillbaka från hem till datorn, så loggade jag in på mitt YouTube-konto och såg, skulle läsa lite kommentarer. Och ja, det var jävligt många faktiskt. Det var så att man ser ju så här uppe i notisen uppe i hörnet hur många notiser det var. Och det stod bara 99 plus. Och jag bara, jag lite går igenom. Så jag sköt upp det. Så om jag inte har svarat på din kommentar på någon gammal video som du har skrivit, så får du gärna skriva den igen på den här videon. Om det var någon fråga eller något. För det är inte säkert att jag kan sitta och svara på alla. Men du ska se hur många som sitter i den här bilen. Jag ser en i baksätet, antagligen en som kör. Om jag tror rätt. Oj. Oh. Nu är det varmast. Nu kör vi. Ska ringa in lite backup. Eftersom att jag har varit borta så är mitt spel väldigt utdaterat just nu. Det har kommit 3 nya uppdateringar till Rage Buggen sen sist. Men ja, det borde inte vara något problem. Eller ja, det är ju inga problem att köra, men problemet skulle i sådana fall vara att uppdatera. Att det kanske förblir lite ouppdaterat här på ett tag. Och ni säger yes, nu är han tillbaka. Och nej, jag åker imorgon igen. Så det är en vecka till. Suspect black scene on Great Ocean Highway. Vi kan göra så här. Vi kör lite förväg. Lägger ut spikmatta. Jag vet aldrig om jag har gjort det i ett avsnitt faktiskt. Lagt ut spikmatta. Men det är väldigt effektivt. Fast vi kommer inte riktigt ifrån honom. Han kör gasen i botten. Jag kör här. Ut fort. Nej, men herregud. Så, jag är beredd. Hahaha, åh nej, jag gjorde punkar på polisen. Okej, det är bra. Våran bil är inte i det bästa skicket. Vårt säkerhetsbälte är lite som. Om vi försöker göra någonting på den här bilen då. Jag vill ju inte skada någon med bilen, för att föraren är ju den som har ansvaret för allting. Och det är inte säkert att passagerarna, de kan vara kidnappade eller vad som helst. Så de ska inte behöva ta skada för att vi försöker få stopp på föraren. Polisen brister. Nej, nu försöker vi göra en liten fin pitmanöver här. Så. Så där, det blev ganska bra faktiskt. Oh. Det var inte vad jag förväntade mig. Target spotted in Banham Canyon. Let's get in there. The asshole's down. Yes. Damn. Get this guy. Den här personen ur bilen. Så där.
Sen, vi ska avsluta larmet bara så att vi får iväg hemma. Så. Sen ska vi ringa dem här. Och sen ska vi ringa på tow truck. Ser du, jag kommer ihåg alla kontroller även om jag är borta i 3 veckor. Här kommer någon som ska plocka upp bodies. Nej, vi har en polis nere. Nej. Startar hålor. Jag tror de kommer ta kroppen. Hur gör man? Attention on Chumash units. Citizens report an A&E incident in Banham. Såg ni det nere i hörnet där? Jag tog larmet. 1, Adam 12. Respond code 3. Okej, det verkar vara en bilolycka som precis spanade där nere. Så vi ska åka på den. Först måste vi laga bilen. Så nu kan jag gå. Jag satt fast. Jag var frusen. Så. Vi åker prio 1 på väg dit. Så. Det ska vara här nere, men vi vänder inte runt i en U-sväng utan vi kör så här. Vi kör med Volvo V17 idag om det är någon som inte har märkt igen. Ni vill också att jag ska börja köra med blinkers, så jag får göra det. Och ja, man kör även med blinkers när det är prio 1. För att visa vart man faktiskt ska. Först kolla, har vi någon död? Vi har en passagerare, en förare. Vart är föraren till den här? Där uppe. Vad gör han där? Och vi är en död. Vi är en död. Ringa hit ambulans. We have an ambulance call in Banham Canyon. Carajo! No! Det vi ska göra nu är att vi ska ta och vi tar och arrestera den här personen för nu läget. Move quickly, people. Come on, let's go. Så om den in där. Maniaco! Så drar vi upp här och försöker hitta. Nu har jag i och för sig han med här bak. Man får sitta där bak med dörren låst. Varför är jag på den? Flytta. Prio 2 på ingång. Vi känner. Här ställer oss. Låser bilen. Springer han? Ser ut som att han springer, va? Ja, han springer ner på stranden. Vi måste köra ner på stranden med bilen. Jag kan inte komma ikapp honom annars. Så snabb är jag inte. Jag tror man kan komma ner på stranden på en väg här borta faktiskt. Om jag för mig rätt. Se vart vi har den. Ja, den går ju under. Vi kanske kan ta oss ner här dock. Ja, det blir säkert och bra. Lite stenigt, men jag vill inte sända bilen. Här kommer den. Det är lätt dyrt. Herregud. Det låter riktigt dyrt. Nej, vi får stanna kvar och hoppas på att tidsvattnet inte kommer. Får vi springa lite? Springa. Nej, men det är ju helt sjukt. Vad gör de? Sitter jag och springer på bergen? Det är elpistol som gäller nu. Jag vet att svenska polisen inte använder elpistol. Jag kan ha fel faktiskt.
Kan ha fel. Inte mitt distrikt heller. Herregud. Okej, nu har vi honom. Åh nej, ska du ner på LOL. Ja, men vi arresterar honom under vattnet här. Det här får de ta på interna, så det här kör vi. Dog han? Precis. Ja, då blir det mordutredning. Eller ja, inte mord, men det blir en dödsutredning. Antog att han dog för att han kvävdes under vattnet. Sånt händer i polisens vardag. Eller ja, kanske inte att man dränker en person, men ni förstår vad som händer. Det är... Oj. Herregud. Det var inte... Varför var vi här ute och sprang? Här är väl ett av de sämre ställen att springa på. Ska se. Sitter han kvar i min bil? För jag ringde på en prisoner transport till honom. Ja, han sitter kvar. Prova igen. Jag tror tidsvattnet börjar komma nu. För jag ställde bilen där det inte var vatten. Roger. Vart är ni? Hej! Ja, där kan jag också stå. Yes. Du är osynlig, alltså. Försöker ju backa ut lite säkert. Jag fick lite reper och sånt nere. Nere vid varselljusen. Men, nej, dimljusen är det. Men, ja, det är plast alltihop där nere. Så det är inte så jättedyrt att reparera. Se om vi får någon mer larm. Stolen money truck. Det här måste vi åka på. Nu kraschar det någonting. Nu kraschar LSPDFer. Det var jättebra. Okej. Så vi har precis fått ett larm. Där det ska vara suspected meth lab. Det är precis här uppe i kurvan. I en van. Så vi ser. Wow. Där står de med knivar. Åh, herregud. De sköt på mig. De kunde ha träffat ett riktigt bra, men de träffade bara armen. Ser du de här? De är på väg neråt. Se om jag kan få in ett skott på henne. Okej, nu springer vi. Nu behöver vi enheter. Tar jag hit två stycken så ska ta de andra. In i bilen ska vi. Varför gör den så? Tänk om jag vill gå in i förarsidan liksom. Hon kommer att teleporteras in i min bil alldeles strax här. Där. Okej, här har vi två enheter som är ute. Oh, på fotjakt. Vi var i luften där, kunde inte styra, så vi blev lite off-road.
Där är vi en nere. Oj, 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 det där var inte meningen. Oj, helsilvapen. Oj. Det kraschar, det spelar jag för igen, ja. Nej, LSPDF kraschar. Då går polisen över till det vanliga GTA. Och då händer det där. Han förtjänade det. Och jag låser min bil för att LSPDF kraschat. Sådär. Nej, vi kan inte göra någonting. Nej, men det är kanske bäst så. Då säger jag tack för att ni kollade. Och hej då, så ses vi i nästa avsnitt. Kan inte lova att det kommer upp något på en vecka. Men... ni får ha lite överseende, så kommer jag tillbaka när skolan börjar. Tack för att ni kollade. Okej, hej då.